Tjena. Tjena. Hej. Hej. Jaha, är det femman som gäller? Här, varsågod. Frida. Du, det där håret. Femman. Ja, men hej, Nicky. Oh. Hej, Frida. Hej. Trevligt. Är det där ditt hår? Ja. Wow. Fan vad ballat. Så vackert. Tack så mycket. Kanon. Du har aldrig hört förut. Nej, inte så ofta. Berätta. Om mig själv? Mm. Jag heter Frida Jokinen. Jag kommer från Kristinehamn. Jag sjunger i ett rockband. Går estetlinjen i inriktning teater. Och håller på med musik helt enkelt. Vad tänkte du sjunga för oss? Jag tänkte köra Lush Life av Sara Larsson, så det blir ingen rock. Nej, det blir inte. Nej. Absolut inte rock. Nej. Okej. Mm. Okay. Mm. Jag kör igång. Ja. It was a crush, but I couldn't get enough. Hey. It was a rush, but I gave it up. Oh, oh, no tricks, no bluff. No, I'm just better off without them cuffs. Yeah, the sun won't set on us. Ooh, ooh, ooh. Hey, yeah. When low and high, still waters run dry. I gotta get back in the groove. Oh, I ain't never worried. When low and high, what matters is now. Du, kan du sjunga en rocklåt eller någonting annat än Sara Larsson? Nu? Ja, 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 för det där var inte flattering för dig. Okej. Okay. Ja. Lite. There was a time when I was so broken hearted. Love wasn't much of a friend of mine. Listen, all I want is someone I can't resist. I know. Frida. Mm? Hur ska jag säga det? Hår. Love it. Personlighet. Fullkomligen förälskad. Sången, not so very much. Mm-hmm. Du har jätte, jättemycket kvar med din röst att jobba med. Mm. Du sjunger inte på helt rätt sätt, tycker jag. Mm. Men det är också den här helheten som Nicky också säger, det här med artisteriet. Du är ju en artist. Mm. Ja. Men någonstans så... är precis som Kirstedt, det är not so much. Mm-hmm. Någon form av underhållare är du ju verkligen. Ja. Men inte just det här. Mm-hmm. Nej. Supertrist, verkligen. Jag hade hoppats på att det skulle bli en full pott. Okej. Okay. Ja. Tack så mycket. Tack. Hej.